93 år. Jag är lite stolt över att tala om för er att jag är född här i Botkyrka. Ja, jag upplevde någonting som kanske verkar väldigt underligt för er. Men jag hade en bror. Och han blev lite favoriserad för att han var pojke. Så när sophinken skulle tömmas, då skulle jag som var tjej gå ut med soporna. Och lite sådär. Så det kunde man känna från sina egna på något sätt. Nej, han var lite favoriserad. Han var pojke. Jag tror faktiskt att det är så svårt att vara ung nu för tiden. Jag tycker ibland när man ojar sig över pensionärer så brukar jag tänka, tänk på ungdomarna. Det kan ju vara svårt att behålla värderingar som man hade när man var riktigt ung. För nu är jag riktigt gammal. Det är nog skillnad på värderingar. Ungdomar skulle tjäna på att vara lite mer respektfulla mot äldre. Nuvarande ungdom, de har det väldigt svårt. Jag måste passa in i samhället. Jag måste passa in med mina kläder. Jag måste passa in med vad jag har på mig och inte. Så det är mycket svårare med normerna nu för dagens ungdom än det har varit när jag var liten. Där jag levde, där jag kommer ifrån, tjejer var mera begränsade. Man fick inte röra sig fritt. Man fick inte gå ut sent på kvällarna eller överhuvudtaget. Och till och med efter skolan och direkt efter skolan, man ska hjälpa sina föräldrar, sin mamma med sina syskon. Det var annorlunda då. Jag fick inte läsa. Om jag hade läst, jag skulle bli något stort kanske. Nu är alla lika. Tjejer och killar har samma självständighet och frihet. Och de behandlas lika. Ingen särbehandling. Och det tycker jag är bättre. När jag var yngre så skulle vi klättra i träd. Oh, men nej, så där kan inte tjejer göra. Du kommer bara ramla ner. Du kommer inte orka ha din egna kroppsvikt. Typ så här. Det kan bara killar göra. Och det, nej. Ja, men tjejer ska ha rosa kläder och killar ska leka med bilar. Och så är det. Och det växer man ju upp med. Tills att någon säger motsatsen. Det är typ sådana saker som jag upplever. Det känns inte bra att krav på sig. För då måste man ju vara annorlunda. I princip. Om det finns krav så känner man att man inte kan vara sig själv i vissa sammanhang. Så det... jag känner att det var mer krav att passa in när jag var yngre. För då var det så här, du ska vara så här för att inte bli utstött och du ska vara så här för att inte bli mobbad. Och nu känner jag att det är mer att man kan vara lite hur man vill och bli accepterad ändå.